matchen. Det är en högerytter här från Svartenegro. Han ska slå en frispark och han tar upp den med munnen, byter över. Och till lille spanjol. Han kommer att köra en bakvändning. Och Rudo, han är inte med riktigt. Han är en skicklig handspelare, fotbollsspelare alltså. Han har bollsinne av rang alltså. Det här är ingen lätt match alltså. Han tar den, han kör, han vidare. Han behöver någon att spela. Han behöver någon att spela. Kanske lille Fidolito där bakom har någon chans. Och där har vi den. Det är en Fidolito. En backspin. Och det är nära att... Ja, det är nära. Men jävligt långt ifrån. Han kör en fint. Springer bort där. Rolle och Peder framme. Spelar runt. Han träffar trädet. Studsar ut. Kommer tillbaka. Kör en Swifty. Han var länge sedan vi såg den. Och där är han på den svarta biffen. Svarta biffen har aldrig varit så bättre. Och där tar han den snabbt ner på golvet igen, så det är frispark. Ja, nu vet man inte vad man ska göra. Nu kommer högerforwarden här. Han har varit med förut. Han vet inte var han tar vägen. Han letar, men han är rädd. Han vet inte, han har aldrig spelat den här ligan förut. Han har aldrig varit med förut. Så han vet inte riktigt hur han ska bete sig. Han letar efter en snus, hittar en snus. Springer in, kollar bollen, frispark. Han går in. Gå tillbaka igen. Det här är ingen vanlig match det här. Det är en titelmatch mellan den svarte och den brune. En lille Fidolito. Han går hem igen. Matchen fortlider som vanligt. Svarte biffen är där. Hand. Det är där i hand. Och det är uppkast. Uppkast där. Fidolito. Lukt. Och det är hand igen. Ja, det är uppkast. Vad ska man göra? Svarte biffen är framme. Och det är hand igen. Det är... vad som händer. Ni avgör matchen. Det är oavgjort.